Vad var det? Vad var det? Massa skor. Massa skor. Utan för Evas dörr. Vad betyder det? Gäster. Fest betyder det. Fest. Oj, nej, alltså, inte den låten alltså. In the mood som är min älsklingslåt alltså. Oj. Är du bjuden på inte den festen? Inte ett ögonblick. Är jag bjuden på den festen? Nej. Men en massa andra människor, de är bjudna alltså. Det är 53-18 stycken alltså. Ja, det är 6 skor utanför i alla fall. 6? Skulle det där vara 6 skor? Ja. Aldrig. Aldrig. Det är 6 skor. Nej, det tror jag inte. Men titta själv. Ja, men Magnus. Titta, en sko här. En har du där, sen har du en där, en här, en där och en där. Det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6 skor. Ska jag säga en sak? Det får du aldrig med att tro. Det är mycket fler. Det kan jag bevisa. Hur då? Ge mig äggen. Kommer du ihåg att handla ägg? Jo, alltså, vad ska du äggen till nu alltså? Hur många ägg köpte vi? Ja, 6. 6 stycken, ja. 6, just det. Om jag nu tar ett ägg, ja. Lägger ett ägg framför varje sko och det inte blir några ägg kvar i kartongen, håller du med om då att det är lika många skor som ägg? Det håller jag med om, det håller jag med om. Lägger vi ett ägg där. Ett ägg där. Ett ägg här. Ja. Ett ägg där. Ja. Lägger vi ett ägg där. Ja, det gör vi. Just det. Ett ägg där. Absolut. Och ett litet pulpulhönsägg där. Så, räknar vi då. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ägg. Just. Hur många är det kvar i kartongen? Inga alls. Inga. Nej, alldeles tomt. Tomt, ja. Just det. Det innebär att det alltså är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken ägg och alltså hur många skor? Alltså det skulle betyda att det fanns 6 stycken skor också. 6 stycken skor. Ja, just det. Men ändå, alltså tänkte ändå alltså. 6 stycken människor som är där inne och dansar in the mood med Eva alltså. Vänta, du tar. Det tycker jag är fel. Ja, vänta, nu är vi på väg fel igen här. Alltså det är inte 6 stycken. Snälla du, ta och räkna över dina egna små fossingar kanske. Se hur många. Ja, okej. Alltså då har jag först... Först är det en där, va? En på den sidan. Mm. Och så är en fot på den sidan. Precis, det blir där, precis... Två! Två stycken, ja. Och vad har du dem i då? 2 stycken skor, fattar du väl? Är det själv, är dumt? Nej, Roland. Inte alls. Men man kanske kunde tänka sig att det är samma sak med de här människorna, att de har 2 fötter också. Om det inte vore för det att de är precis olika allihopa, alltså. De är inte lika någonting. De är inte alls olika. Titta, de är lika. Titta på de här 2. Ja, de är ganska lika. Rätt lika, ja, ganska lika. Vad sägs om de här då? Små fina damskorna? Ja, de är lika också. Rätt de är lika, ja. Och här då, de här är ju olika, väldigt olika. Nej, de är inte väldigt olika. Nej, de är lika. Just det. Hur många människor är det där inne nu då? Ja, det är väl en dammsugen skidåkare där i dem, ja. Lappkast. Och sen ser det väl en dam där i dem. Ja. Naturligtvis. En groda! Det är ju en groda här inne också. Det är ju simfötter som man har när man badar. Ja, men då blir det alltså, det blir en i dem. 2, 3 stycken alltså, men ändå 3 stycken människor på 5. Nej, vad skoj! Vi ska resa på oss, nej. Nej, och vi ska inte störa på festen, absolut. Vilken är fest? Ja, det är ju så mycket gäster och sånt. Jag tittar här alltså. Ja. Nej, jag har ingen fest. Jag håller på att städa, alltså, så lägger jag ut skorna här för att jag... Men alltså, hör du musik, dans, in the mood alltså? Nej, men jag satte på radio när jag städade. Så det är ingen fest? Nej, jag kan inte titta in ett slag. Ja, i så fall så vore det... Vi blir inte klädda eller så. Det vore väldigt skoj. Kan vi ta lite saft? God dag, god dag då. Jag ska bara kolla att alla skorna finns kvar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six.